Tada! Nu är det dags för att göra en ätbar ansiktsmask med Nordic Superfood. Och det är för att jag har precis klätt om här nu, ska jag snart in i bastun. Och då har jag världens enklaste anti-age fuktgivande ansiktsmask som du kan göra av tre ingredienser som man har oftast i kylskåpet, inte kylskåpet men som man har hemma. Kokosolja ska du använda, honung och vårat råjuicekoncentrat av havtorn. Varför detta? Jo, det är så här att naturen har ju tänkt till själv. Vi behöver inte ha så mycket kemikalier. Jag tycker inte man ska lägga så mycket pengar på massa ansiktsprodukter och krämer. Absolut, vissa är jättebra, men mycket kan du göra själv av saker som du faktiskt själv kan äta. Och när vi kommer till kokosolja, så är kokosolja fantastiskt både som avrensnings, ansiktsborttagningsmedel. Du kan använda det som återfuktande body lotion med lite eterisk olja. Och det är sjukt bra för att det är väldigt antiseptiskt, väldigt mjukgörande. Och faktiskt tror man kanske att man får fet hud när man använder. Nu kommer Sissan på besök. Sissan, nu är du med på video. Ja. Ja, då kan jag inte hålla på och klippa så att så här är det. Nu kommer min kompis. Hon får vara med här lite. Hej! Jag lär alla att titta med här en liten lesena eller vet det, sådär, en liten ansiktsmask som vi ska ha när vi ska basta. Så då är det en matsked kokosolja. Och sen är det ett klassiskt husmorstrix. Honung. Honung har ju otroligt mycket mjölksyrebakterier i sig. Väldigt sårläkande. Förr i tiden så hade man ju samma honung för att läka skador och sår som man hade fått ute i skogen. Så då tar vi en matsked honung. Och då är det viktigt egentligen att man har jättebra honung tycker jag. Ljunghonung, helst svensk. Och en matsked kokosolja, en matsked honung. Och sen den hemliga ingrediensen, havtorn. Havtorn har sjukt mycket C-vitamin i sig. Och väldigt mycket omega 3, 6, 7 och 9. Som bygger upp huden och även slemhinna. Och speciellt då C-vitamin är med till att boosta kollagenproduktionen i huden. Så det är det vi vill ha nu när vi ska ha en anti-age mask. Och då har jag en stor sån här, för vi är ju storförbrukare. Och en tesked. Nu ska jag sätta på den också. Nej, jag är inte för. Gör så. Nej. Alltså det blir alltid lite knepigt när jag ska göra videos. Så. En halv tesked. Har vi havtornskoncentrat. Och så kolla här. Sen så blandar man bara allting så här. Och den här ansiktsmasken innehåller ju inte något vatten. Så det kan man bara stoppa i en liten burk. Och spara i kylen. Så har man en ansiktsmask. Hela tiden. Och den är extremt mjukgörande, välgörande och doftar fantastiskt och smakar gott. Den ska du få smaka på sen. Mm. Smakar så här tropiskt. Och då kan man upp den när man ska göra lite hemmaspa. Kul att göra tillsammans med sina barn. Kanske. Jättehärlig. Så låter den sitta på. Inte in i ögonen, bara så runt om i ansiktet. 10 minuter och så torkar jag av med en liten varm vatten och en liten tvättlapp kanske. Så. Ska ni få se hur det ser ut i bastun sen? Hej!